Är regeringen beredd att gå emot internationella konventioner som Europakonventionen för att få till ett förbud mot nya konfessionella friskolor? Det är en fråga som jag väljer att besvara på följande sätt. Min avsikt är att lägga fram ett förslag om förbud mot etablering av nya religiösa friskolor som följer de internationella åtaganden som Sverige har ingått. Så ni är inte beredda? Ifall det inte går, så då backar ni? Det förslag som vi har fått nu från Lars Arrhenius, det indikerar ju snarare att det finns en möjlighet att lägga fram ett sådant förslag och samtidigt följa de internationella konventioner som vi har skrivit på. Så att jag känner mig inte orolig på den punkten. Däremot har jag stor respekt för att det här är komplicerade juridiska frågeställningar som måste hanteras på ett klokt sätt. Och med det här underlaget så har vi fått ett väldigt bra underlag för att göra det.